Likt en gentleman kommer han i nattens timma. Han viskar ord av uppmuntran och kärlek, inte av fördömelse. Han döljer sitt ansikte för dig, men förblir trofast. Han vägleder och instruerar från ett subtilt plan. En tanke, en vindfläkt, smeker din kind. Ett stycke av Beethoven spelar på din själs lyra. Doften av en lilja förgyller ditt väsen. Han är dagarnas åldring som ser på dig med gränslös kärlek. Han känner ditt liv och planen för den. Alla steg du måste ta. Han vet om varje andetag du utandas och ditt sista och gör dig redo för den. Han känner de prövningar du måste genomgå, stirrandes ner i en avgrund, nödvändiga för att du ska växa och inte drabbas av högmod. Han vet att om du inte ger upp kommer kärleken segra till slut.